3276 eller 3279. Sen visar figuren där. Figuren visar grafen till en funktion f. Och sen har vi a där nu då. A. Vilka intervall är f' x är mindre än 0? Som ni ser här, lutningen här är mindre än 0. Alltså negativ lutning där, negativ lutning också där. Så har vi 2. X är större än b, men mindre än c. Och x är större än d, men mindre än y. B. Vilket tecken har fbis b? Som ni ser, det är b där. Är maximi, så det måste vara mindre än 0. Om ni är förvirrad, kom ihåg att här är det plus och sen här är det minus och det här är 0. Det betyder att den blir mindre. Den blir mindre, lutningen blir mindre på något sätt. Så det är därför att vi har mindre än 0. Här istället, här i C istället, det här är minus och sen 0 där och sen plus. Ser du att lutningen blir större från negativ till positiv. Och därför att det är större än 0. Och det är det minimistället. Många av mina elever blir förvirrade av detta. Men jag hoppas att ni kommer att förstå så småningom. Du kommer det.